Sändningarna från STCC sponsras av Ericsson och Telia Mobile. Ja, välkomna till polcirkeln Moirana, 120 mil norr om Oslo och den 3750 meter långa racetracken Arctic Circle Raceway. Det är dags för den 11:e och 12:e omgången i The Swedish Touring Car Championship. I fjol vann norrmannen Tommy Rustad båda racen här i Moirana. Tommy Rustad som nu ligger på andra plats i mästerskapet. Då kom Fredrik Ekblom som nu leder mästerskapet på en femte och en sjätte plats. Det finns mycket som talar för att det ska hända igen. Tommy Rustad startar nämligen på andra och tredje plats i båda racen idag. Och Fredrik Ekblom startar från femte startruta i båda racen. Och om det händer, ja då kommer Tommy Rustad att passera Fredrik Ekblom den här dagen i slut med 8 poäng i sammandraget. Det som talar emot att det här ska hända, det är att de båda Volvo-förarna Mattias Ekström och Janne Flash Nilsson har lagt beslag på varsin pool i dagens båda race. Och är det så att Mattias vinner det här och Tommy blir pressad av att ha Janne Flash bakom sig, ja då får vi ett nytt scenario som gör att alla tre första förarnas utrymme krymper. Och det blir ännu mer spännande när vi kommer till Karlskoga. Men om vi leker med tanken och så tänker vi så här att det enda Janne Flash kan göra nu det är att gå upp i kofångan på Mattias och täppa till där. Hur länge kan du i så fall ligga i ytterspår? Nej, om jag klarar att hålla mig kvar i ytterspår genom första svingen så får jag innerspår in i nästa höjre. Så det är fullt möjligt att kunna klara att komma emellan Mattias och Janne. Ja, Fredrik, 11 poäng förut Tommy Rustad som startar 2 av 3, du 5 av 5. Och det här är Audis sämsta bana. Varför är det och vad kan du göra? Ja, den här banan är ju ganska snabb då. Den har inga riktiga så här hårda accelerationer där vi kan utnyttja våran quattro. Så att då blir vi lite efter då. Sen har de gjort ett bra jobb här. Och speciellt Volvo har gjort ett bra jobb och varit mycket snabba. Nu stör han mig, det jävla Kalle. Ja, det tar vi en gång till. Det man hör om man går runt och pratar mellan de här tre stallarna, Audi, Volvo och Nissan, det är ju att Audi, där har Fredrik det ganska enkelt, för Tommy hjälper Fredrik i alla lägen. Vad gäller Volvo så har Jannes chanser till mästerskapet sjunkit så pass att han hjälper nu Mattias, kan man ju tro. Men hon ser, är det fortfarande tävling? Du fick inte de där extra 5 poängen på Amstorp. Vad betyder det för dig? Ja, det är klart, jag förstår Kalle från sin sida, han är avhängig av att vinna race och markera att han också kan vara med kämpa i toppen i STCC. Så hade jag varit i Kalles situation själv så vill jag nog också inte vara speciellt glad för att få teamordre. Men vad som sker nu vidare, nu startar ju Kalle bak mig i bägge racerna så jag hoppas att jag kan få hjälp av Kalle den här helgen i alla fall. Ja, du har Kalle Rosenblad utanför dig. Ska du köra lura eller knuffa dig förbi honom? Ja, det bästa är givetvis att köra om, men då kan jag inte köra om, men då får jag väl försöka lura mig förbi honom. Och går inte det så får vi se. Mattias, pole position idag och 20 poäng efter Tommy. Vad ska du göra? Ja, nej. Jag tror att klarar man att vinna båda racerna och han är tre så tar man in hälften av det. Men det är alltid en hända race. Jag vet själv hur lätt det är att det går antingen från topp till botten eller botten till toppen. Så det är, vi ska köra de 14 varven så får vi se hur det går sen. Vem hejar du på egentligen? Jag hejar på Janne Flash då. För att han tycker jag har kört bra och det är bra om han tar pole position för då får man ju en poäng för då. Och det har han gjort här och förhoppningsvis att han vinner något lopp också då. För då tar han ju poäng från Rusta och Mattias då som jag tycker är mina värsta konkurrenter då. Janne, jag pratade med Fredrik Ekblom för ett tag sedan. Han hejade på dig. Har du någon förståelse för det? Ja, det har jag. Han tycker väldigt bra om mig. Han vill att jag ska ta så mycket poäng för Rusta som möjligt, självklart. Vem hejar du på? Ja, jag hejar på Fredrik Ekblom som jag tycker är en trevlig kille. Och det vore kul om han blev femma idag och sådär. Nej, jag hejar på mig själv, självklart. Och så hejar jag på Mattias på Volvo-teamet här.
I Sysam Cup så leder Magnus Krokström i sin Audi. Före Peggy Andersson, BMW och Tobias Johansson som står här nere efter ett ganska dåligt kval, också han i Audi. Nu är inte Peggen här idag och det innebär att Tobias kan köra om Peggen i tabellen. Även husvagn Svensson som står bakom kan köra om. Men det är en av de stora skrällarna här idag vad gäller Sysam Cup. Det är att det nya go-kartfyndet, norrmannen Jarle Gåsland som ska köra Jörbakajas BMW från 96. Han har smiskat upp Magnus Krokström ordentligt genom att ställa sig före honom på griden. Mitt stalltips för de bästa fighterna idag, det kommer stå mellan Jens Edman, Thomas Nyström, Thomas Engström och Tommy Kristoffersson i kampen om 6, 7 och 8 platsen. Nu är det dags för race. Och det är alltså Mattias Ekström som kör den 3,7 km långa banan på 1:27:38. Fantastisk tid. Utanför honom Tommy Rusta som vann båda racerna i fjol och så bakom Nilsson, utanför honom Rosenblad. Och där kan ju bli en väldigt tät strid, Emma, i första böjen där. Ekblom och Edman där bakom också, så kommer Engström och Kajsa. Ja, det är precis som du säger. Jag förvånar faktiskt, för jag trodde Nissan skulle ta pole position här. Och de har kanske lite lättare bilar för denna bana. Men Volvo måste ha fått en otrolig balans i dem. Så har vi Jarle Gåsland då, gokartföraren som smiskade upp Krokström, som jag sagt tidigare. Linnerud är med igen, han kommer köra resten av tävlingarna. Valle har kvalificerat sig framför Tobias Johansson, Janne Lindblom och Anders Svensson som hade problem med bilen och också var tvungen att byta motor. Det var flera som gjorde det här i natt. Här är han, Anders Svensson. Kompis till dig. Ja, husvagn Svensson. Håller på med hästar, precis som jag. Och in under påkurvan tittar vi bakåt från Mattias Ekström. Vi har Janne Flash och Kalle Rosenblad utanför honom då. Vi väntar på rött ljus. De kommer ut på rakan här och det gör de nu. Och vi har Mattias längst fram till högre bild utanför honom. Rösta. Där går starten och så bränner de väg allihopa upp genom registret i ungefär 180 km i timmen in i första kurvan. Janne Lindblom försöker smiska muren där och komma in på insidan. Men det gör han inte och det är tätt rus där först. Och så sätter Ekblom in en attack på Edman och Edman får lite stryk där. Vi tittar bakåt från Mattias och så kommer han då, precis som han har sagt att han ska göra, kommer rösta. Han knäcker Volvo-bilarna och går in emellan där, de går upp i hårnålen och det är fortfarande femmansväxel igenom här. Så blir det en smäll mellan Edman och Ekblom och Edman går förbi Ekblom som nästan får stryk av Honda-föraren Thomas Johansson också. Man biter sig fast i asfalten och tar honom på utsidan hela vägen igenom hårnålen och den feldoserade utförslöpan ner mot chikanen som är oerhört svår att ta. Här accelererar de upp till 250 km i timmen för att lätta lite grann på trycket här in i chikanen. Ja, här kan vi se vilken otrolig balans Volvo har på sina bilar och jag tror nu att Flashen kommer att jaga ganska frisk på Rusta så han börjar köra i backspegeln så att Mattias kan gå vidare. Mattias har ju ändå en chans på mästerskapssegen faktiskt. Och det är två tävlingar kvar när vi ser Mattias in action, fullständigt fokuserad. 50 grader varmt i bilen och de förses med syre från speciella luftanordningar in i hjälmen. Frank Valle går av banan långt ut i högre bilden. Ja, tillbaks igen. Och in igen och krokar ihop lite grann med Janne Lindbloms Ford när han går tillbaks in på banan. Men det är Mattias får röstat. Flash, Rosenblad, Edman i Forden och sen så har vi Ekblom där bakom. Edman har ju bra tryck på sin bil. Nu är bara frågan om vad hans däck kommer att hålla här, för att det är mycket krävande, framförallt i avslutningen på de långa böjarna. Och det är en svårkörd bana, den är tekniskt svår, den har långa svepande ingångar i kurvorna vilket gör att de inte bromsar ner på det sättet som man är van vid och det skapar färre omkörningstillfällen där det gäller att kvala oerhört väl. Och det har alltså inte då Tommy Kristoffersson gjort, som är väldigt missnöjd med sina kval i det här racet, startar längre bak. Han har kvalat dåligt idag faktiskt, han kan bättre. Här ser vi hur fel doserad den här kurvan är som går ut, för den lutar alltså åt fel håll till skillnad från vi vana vid från kartrace med Kenny Brake. Den åker bakåt från Mattias igen, vi har Rusta bakom och så Nilsson där bakom också. Och Mattias kör oerhört fort. Vad ligger Mattias på för tid nu? Han ligger på 1:28:6. Det är en mycket, mycket snabb tid. Och det kan vi jämföra med bästa varvtiden 1:28:06 förra året då. Och då ska vi veta att Nissan-bilarna nu har, eller för de rustas, 40 kilo. Ekblom har 20 kilo och Volvo har tomma viktlådor. Och det 40 mycket kilo kan betyda ungefär en halv sekund per varv. Kan man gissa i alla fall. Nyström 7, och så Kreislen 8 och Kristoffersson på 9:e plats då när vi har kört ungefär en tredjedel av tävlingarna. Kommer Nyström och Honda, den enda Honda-föraren idag. Thomas Engström har bytt motor efter taskigt oljetryck och ligger väl med här. Huvudberg väntar väl på någon ny kaross, vad jag förstår. Huvudberg är hemma i garaget och skruvar upp sin nya kaross när Jarle Gåsland passerar före Tord Linnerud. Jarle Gåsland som just nu leder Synsam. Rustad har inte gett upp än. Han håller på faktiskt att suga sig fast lite på Mattias. Så att, här är det fortfarande fight.
Flash hänger inte riktigt med. Janne Lindblom går in i depån med sin fråga. Han fick en snytning där. Det hände någonting tillsammans med Valle som vi såg långt bak i fältet i på din kurva. Kan vara någon skärm som hänger i en fälg eller något och då går inte köra vidare. Och Ekblom närmar sig nu Jens Edman varje varv som går medans Kalle Rosenblad inte riktigt hänger med. Vi hör att han har problem med överstyrning och det är klart att de flesta bilarna kör med hårda däck fram och mjuka bak och asfalten. Kommer ihåg från Överberg förra året, sluka däcken. De brinner upp från fälgarna helt enkelt när Jens Edman passerar i sin Ford Mondeo. Och vi ser nu att Fredrik börjar närma sig Jens ganska oroväckande. Och det är klart som Fredrik säger, han har inte riktigt nytta av fyrhjulsdriften här. Det finns inga snabba accelerationer ut ur långsamma kurvor, utan det gäller att hänga på så gott det går. Det är ingen för en fyrhjulsdrift här. Vi åker mycket Stoffersson, Engström framför, Ekström passerar. Men här ser vi vilken enorm väghållning det är i Volvo. Han kan köra sitt eget race, han ser lugn ut och mycket fokus. Mattias Ekström som upptäcktes av Rickard Rudell och Gotrova 96 som pelar för Volvo 97 som kom 8 98 med Forden och som vann för Audi 99 och som nu leder mästerskapet, ligger trea, leder sig racet och ligger trea i mästerskapet. Det är ganska intressant att tänka att Pico Troberg, den gamla racerföraren, hur många internationella förare har plockat fram. Vi har Jens, vi har Rickard Rudell. Vi har mängder sandra idag som har slutat som han har gjort, så att det är en stor talangscout i Pico Troberg. Så närmar sig på mer och mer Jens Edman bakifrån där. Och Jens Edman som faktiskt har fått riktig fart på den här bilen. Han var ju duktig på Anders Torp, vann där. Och ja, han ska faktiskt kunna försöka hålla Ekblom bakom sig. Fantastisk start gjorde han Edman och knuffade till Ekblom lite grann där kanske också. Han är ju så timid och lugn och tyst och artig och snäll på alla sätt. Men det är en liten jävel under hjälmen här. Ja, han är en gudabenådad talang. Och tyvärr så har han en talang bakom sig och dessutom en erfaren sådan. Ja, ett litet team, en liten budget som kör väldigt fort, ligger fyra mästerskapet just nu, gör en Jens Edman här jagad av Fredrik Ekman. Det är det som är racet just nu, förutom Nyström och Engström och Kristoffersson som jagar ett snäpp längre bak. Men inte riktigt mer. Kommer man dit ner så ser vi att varvtiderna inte riktigt håller samma mått. Thomas Nyström kör till exempel på 1.30. Oj, här ser vi bara ett riktigt... Ekblom sticker in näbben innanför i depåkurvan och så går han upp jämsida, så det är en snygg och fin omkörning och Jens Edman hakar på slipstreamen bakom. Ja, man kunde se att Jens hade mycket och så kommer en motattack. Jens Edman går upp på insidan till vänster om den gula bilen då in till start och målkurvan, 180 meter i timmen, och ska han ta det. Ja, han tar det, men det släpper. Bakvagnen släpper. Han rasar av rätt ut i graveltrappen och kraschar rakt in i avbärgningen. Och vi såg kurvan innan, så var det mycket förvarning på detta. Stor oro i KMS-teamet, men de ser att han klarar sig, Ekblom, förbi det här trots att han var utanför banan med alla fyra hjulen. Och se om han kan få repris på det här. Nyström kommer efter Engström och Kristoffersson och Selinerud och sen kommer ingenting. Vilken smäll! Ja, och det ser ut som Fredriks faktiskt vänstra bakhjul har fått sig en liten tryckare. Han tror det var Kristoffersson igen som jagar Engström. De har en egen fight här om sjunde platsen. Just nu genom H-nålen och ner igen. Och ska vi se om vi inte kan snart få tillbaka den här. Ser vi egentligen vad som hände. De var aldrig ihop, var det? Nej, jag tyckte faktiskt att de var ihop lite grann. Det behövs ju inte mycket för att det ska krökas mot stan. Edman står så illa tills inte ens funktionären var att gå ut och göra. Han är bra, han sparkar ju lite där. Och titta på Ekblom som också är av där ute. Det är fruktansvärt att man har så mjuka samfaller här. Här kunde han ju voltat hur lätt som helst. Det är de här energiupptagande zonerna och det är det som gör modern racerbana så bra och säker idag. 180 km i timmen rätt in i räcket där. Ja, det är snyggt. Här kommer det fyra gäng anförda av Hondas Thomas Nyström och på efter honom då Engström i Chrysler och Kristoffersson. Och frågan är om Kristoffersson ska ha en chans här. Han kör ju för märkesmästerskapet nu, tävlar med Nissan och behöver varenda poäng som han kan få till märket. Chrysler går väldigt bra. Men om vi tittar på Kristoffersson här lite så kan vi säga, han har inte riktigt det här trycket på. Han ser ut som han kör ungefär 90%. Han kör nog 100, men han får inte ut mer än 90 av bilen. Vad beror det på? Ja, fel balans i bilen. Kanske inte räcker till riktigt på rakorna. Nej. Förmodligen balansen skulle jag tro. Och det är klart, det är kvalet återigen. Om man inte kvalar långt fram så får man ett elände när man ska köra om här. För alla bilar går ju nästan exakt lika fort. Men nu börjar det bli intressant, för att nu är det flashen som är och börjar trycka lite här på uppvakta Rustad. Vad gör Rustad då? Jo, då bara han kör i backspegeln. Och då kommer han att tappa fokus på Ekström och... Ekström kan köra sitt eget race. Fight, det ser vi redan nu. Det fightas mellan andra och tredje platsen när Janne Flash Nilsson har ökat pacen lite grann och försöker stressa Tommy Röstad av banan här för att det ska bli dubbelt Volvo efter det här första racet. Men frågan är, går Röstad på det här? Han är våldsamt erfaren. Han har just kört ner i 24 timmar i Spa
Och frågan är, har han den? Blir han stressad? Jag tror inte. Jo, det tror jag. Jag tror faktiskt han kan bli stressad. Och tittar vi lite på bilen så börjar det lite understyra och överstyra. Han tappar lite och balans. Så händer någonting här och det är Jarle Gåsland som går av banan då i ledning för Synsam Cup. Jarle Gåsland som höll sån här som på skrälla och segra här. Och vem kommer då om inte turgubben Magnus Krokström som leder Synsam Cup med sin Audi och får det här gratis. Tobias Johansson efter och så Svensson i BMW där bakom också. Synd om Jarle Gåsland, men här killen kommer få se mer utav. Kommer ihåg att Krokström har kört mycket säkert och jämnt i år. Ja. Och han förivrar sig inte, han kör med huvudet och han kör lite grann som Rickard Rudell. Va? Han ser mästerskapet framför hela tiden, inte bara enskild tävling. Rusta och sätter flash in, attack till på insidan, men Rusta stänger dörren. Jag ser på Rustas bil att den har tappat lite på det fram och bak nu. Och det är klart, efter så många varv så börjar det gå varmt nu. Och så försöker han igen att stressa på höger, att stressa på vänster och Rustad har hela backspeglarna fulla med den här Volvo nu. Och det Janne behöver varenda poäng han kan få. Han har kommit lite efter här nu. Ja, lite oförtjänt. Han är bättre än vad resultaten visar. Så ner mot depåkurvan igen, utav de bästa omkörningstillfällena på hela banan. Ska Janne sätta in att han ska göra nu? Han är alldeles för långt ifrån. Ja, ingen riktig slagläge där. Och Mattias har dragit ifrån. Mattias är på väg att ta sin andra seger för året. Han vann på Falkenberg och han vinner i Mo i Rana. Den elfte deltävlingen i Swedish Touring Car Championship. Och därmed så tar han upp fighten om mästerskaps. Definitivt. Ja. Rusta 2, Flashen 3, Rosenblad 4 och Ekblom 5. Ja. Ja, Mattias, du tar den andra seger för säsongen. Hur var det här? Ja, det var otroligt skönt. Ända sedan jag kom i torsdags har grabbarna gjort ett kanonjobb. Och det är så, när man kämpar så hårt som jag har gjort och testar hårt och vi har åkt otroligt många mil, och då är det ännu skönare att vinna. På Anderstorp så var du inte alls nöjd med bilen. Du fick inte till inställningarna där. Vad har ni förändrat? Nej, vi har förändrat i stort sett allting. Den här testdagen vi hade här fick möjlighet att testa ut allting som jag ville gjort på Anderstorp men som inte hade tid med, och det har satt den. Grattis! Tack! Grattis Tommy. Berätta om starten. Nej, det var ju, jag prövde att ligga så tätt upp till jämt med Mattias som möjligt, och vi var ganska lika på starten. Vi gick sida om sida in på första svingen och det var inte möjligt att gå på utsidan, och det var bra att jag fick hängt på så länge på utsidan som jag gjorde, så inte Janne kom emellan, och då fick jag ytterspår i nästa höjre, så det, jag tror det var enda möjligheten att klara att komma ut som nummer 2 på. Det verkar som du tappade några meter ibland på Mattias på baksidan där. Var det så att du bestämde för att andra plats är bra nog? Ja, jag jobbar hela tiden, för jag tänkte Volvon går ju sönder ibland, så jag tänkte att här hänger vi på. Janne var ju tätt bak också, men vi kör ju alltid fortare än Volvo i höghastighetssvinger, men jag märker nog att jag har 40 kilo mer än de helga på de här raske svingarna. Grattis! Tack! Magnus Krokström, i Kalanka så finns det en figur som heter Alexander Lukas. Känner du honom? Ja, det är min lillebror. Har du inte lite tur nu igen? Jo, du var det flyt. Han drog ifrån i början, sen åkte jag ikapp honom mot slutet. Men jag tror ärligt talat inte jag skulle hinna ikapp honom på det varvet som var kvar då. Men vad han gjorde vet jag inte, om det var en punktering eller om det var något på banan. Men han bara vände av klockren. Så att, ja visst. Men det är 14 varv vi ska åka. Okej, grattis. Tack. Ja, medan Tomacken sprutar på prisbordet här och vi lyckönskar segrarna, så är det dags för oss att lämna över till Jenny Breck som startar från fjärde start ut idag i det 13:e racet i Lexington i Championship Auto Racing Team. Bara ett par kilometer från Kenny Brex och Anitas bostad Lexington så går det 13:e racet i Championship Auto Racing Teams av stapeln. Och Kenny Brex har kvalat in på fjärde platsen. Man kvalade igår och då så hände en ganska hårresande olycka med Gilles de Ferran som är över 200 kilometers fart brakar av banan. Och vi ska alldeles strax få se bilder på det. Banan som är en road racingbana och ganska lång. Där har vi Gilles de Ferran och här kommer han i sin Marlboro Team Penske bil och backar av in i genom graveltrappen och in i däckstraven. Men efter detta, som visar sig gå bra, vinkar till oss där, så går han ut och sätter den snabbaste tiden på hela racet, pole position. Och här är vi igång med de båda Marlboro-teamarna först, och så sa Kenny Brake på tredjeplats som tar från sitter på utsidan där, går in på tredjeplats efter Gilles de Ferran, Castroneves 2 och Kenny Brake 3, och så från sitter på fjärde plats. Och så Max Pappis, Kennys teamkompis som ligger bakom där, skuggad utav Fittipaldi som är på och bränner i däcket, och sen så har Damatta, Mike Landretti
på sjunde platsen efter honom där. Men Kenny Bräck, vårt svenska hopp, har återigen gjort en kanonkvalificering och en kanonstart och är uppe på tredje plats i detta, det 13:e race. Här kommer han i sin gulvita bil, jagar utav Franchitti, aktuell för Jaguar-stallet i Formel 1 nästa år. Adrian Fernandez, Jimmy Vassar och Paul Tracy passerade. Oriel Servilla, Tony Kanaan och Mark Blundell också i sina bilar. En bana som är oerhört svepande och har olika nivåskillnader. När Franchitti sätter en attack på Kenny Bräck och så går han om på insidan där och Kenny går ut till höger och försöker få mera fart i utgången till den kurvan. Men det är Dario Franchitti som är nu uppe på tredje platsen. Kenny Bräck 4, Max Pappis 5. Och det var länge sedan som Bobby Rahal's team hade båda sina bilar så här högt upp i kvalet. Det som kallas för Team Rahal's hemmabana i Columbus. Det är som sagt var en svår bana med stora höjdskillnader. Den är väldigt smal, svårt att köra om, oerhört fysiskt och mentalt påfrestande. Det är tungt att köra här, det är oerhört snabba kurvor som utsätter förarna för enorma G-krafter. Men Kenny Bräck från Värmland, hur många gånger ska säga detta, vår stolthet, en av världens bästa reseförare, är uppe på tredjeplatsen som den rookie han är i detta race. När Dario Franchitti har fått problem, elproblem har han med bilen, den misständer och han går in på honom och kan jobba febrilt med att försöka hitta det här, lösa det på något sätt. Och så har Gilles Ferran varit inne i depån och så kommer Castroneves in i depån. Han stannar ut ett varv till. Nu ska vi se på klockan här. Vi får upp en klocka på hur fort det här går. Det är alltså Helio Castroneves som gör sitt första pitstop. Varv nummer 30 och han är klar på 11,7 sekunder. Det är 1,5 sekund bättre än Gilles Ferran alldeles nu. Så han går ut före Gilles Ferran och går upp i ledningen på det 30:e varvet. Och så kommer Kenny Bräck in och så har vi hans team... chef är det inte, utan hans chefsingenjör som har jämkamera på sig som heter Nort i efternamn som håller i bilen och ser till när Kenny får starta igen och så tankar man och ser allting klart, men han är klart teknostik. Kenny Bäck ut igen och han gör också ett bra pitstopp på 12,9 sekunder och håller sin tredje plats i detta läge. Franchitti gick in i depån och står kvar där inne. Kenny Bäck på tredje plats och när vi har Juan Montoya som har stannat, haft oerhörda problem med bilen. Den understyr in i kurvorna, överstyr ut i kurvorna. Han har varit av och på banan flera gånger och till slut på 44:e varvet så stannar han med stopp. Denna kille som ska till Formel 1 också nästa år som inte alls lyckas. Rookien som vann det här mästerskapet förra året. Den andra rookien som vinner efter den gamla Formel 1-föraren Nigel Mansell. Men det är Kenny Bräck fortfarande på tredje platsen när vi har Gilles Ferran inne i depån igen just nu på en andra plats. 56 var 83 har vi kört. Tiden är 11:04. Ja, de är duktiga Penske-teamet på att göra de här depåstoppen så effektiva som det bara går. Och det är precis lika viktigt som kvalen hemma i STCC. Det här som man kan vinna race när Dario Franchitti har kraschat och lämnar sin bil där. Det är fruktansvärd otur för Team Green-teamet. Och det är Jimmy Vassar som går på Franchittis framhjul där. Det här är ju så onödigt eftersom Dario Franchitti ligger 2 varv efter. Varför kan han inte lätta lite på gasen och släppa förbi Jimmy Vassar som också ska sluta köra faktiskt. Han får sparken från Chicken Assist team när Kenny Bräck går i depån och nu är det spännande. 6, 7, 8, 9, 10. Nu färdigt, 11, färdigt, 12, 13, 14, har hänt någonting. Kenny Bräck har problem. Kenny Bräck har problem och Max Pappis går ut före honom precis som Fittipaldi Christian gör. Och Kenny Bräck missar 16,2 sekunder. Alldeles för dåligt pitstopp igen för Kenny Bräck. Och så är Tagliani som jagar Paul Tracy. Tagliani i den blåa bilen till höger svänger in framme Paul Tracy. Och samma sak där i samma kurva. Damatta går förbi men Tony Kanaan kan inte undvika att braka rätt in. Här kommer igen. Tagliani Rookin som svänger in för snabbt och går över framhjulet, vänster framhjul hos Paul Tracy och Damatta som tappar poäng där och Kanaan som går in. Ja, Team Green coolbilarna har inte funkat då. De krockar med varandra eller krockar med andra. Någonting är det som är galet. Jimmy Vassar på sparken, Montoya slutar och Chicanassi. Chicanassi-teamet som har vunnit 4 år i rad. Vad ska vi göra Chicanassi utan någon chaufför överhuvudtaget? Men det är Helio Castroneves som är på väg att ta hem det här. Det andra
segern för honom år. Brasilianaren som vann i Detroit stadsloppet och som gret inför världens alla kameror. Han har varvat Orio Servia och han går i mål också som vinnare före sin teamkompis Gil de Ferran. Och det var redan sedan 93 som Tim Penske hade dubbelseger. Det var Paul Tracy och Alan Sir Junior som vann på Nasaret 1-2. Och här vinner han igen då. Och Pappis i fyra, Breck i femma, vilket får upp Kenny Breck på fjärde plats igen i mästerskapet totalt. Då står 7 tävlingar och den som vill vara med och följa Kenny Breck in på prispallen och kanske vinna hela det här mästerskapet ska titta på Race varje torsdag 22.00 här i Cycle.com. Tillbaka igen i Moirana och det 12:e racet i Sveriges mest prestigefyllda racemästerskap, the Swedish Touring Car Championship. Och nu tajtnar det till ordentligt i mästerskapstabellen. Fredrik Ekblom Audi leder fortfarande 124 poäng. Men nu, bara 5 poäng före Norges Tommy Rusta, Nissan Primera som har 119 och Volvos Mattias Ekström som har kört upp sig till 103 poäng i Synsam Cup. Ja, där leder Magnus Krogsson med så mycket så att det är nästan ingen idé att räkna efter. Ja, Janne, pole position är den snabbaste tiden som är körd under hela helgen. Vinner du här nu? Jag ska göra så gott jag kan i alla fall. Det är väldigt viktigt att Volvo tar in i märkesmästerskapet och att Mattias tar in på ledande Fredrik Ekblom där. Men det är klart att jag är ju där för att köra så fort jag kan, självklart. Ja, vi har alltså Janne Flash Nilsson i pole position, Ekström utanför dubbelt Volvo och före dubbelt Nissan. Och du som har varit med länge, Emma, hur är det här egentligen? Hur mycket kan man släppa som förare för att märket ska vinna? Hur mycket tänker man på sig själv? Ja, om man inte är ego tillräckligt så tror inte jag man blir en vinnare. Du måste vara lite egoist, det går inte annars. Ja, och det som Janne säger här är ju då att han kanske måste lätta lite på gasen för att värna mästerskapet för Volvo. Det är det som är deras uppgift. Det är därför de är här. De ska vinna. Och precis samma sak är det för Nissan som har revansch att ta på Audi. Där har man ju en hatstrid som går på sedan förra årets jättekrasch på Mantorp Park. Tack för race igen. Och så har vi gärna först i högre bild. Och så utifrån Mattias Engström som springer grönt ljus alldeles där. Är de iväg. Och ska vi se hur det går i första kurvan igen då. Det är Janne och Mattias som drar upp pacen. Och så har vi Kalle och Rustade på tredje pass just nu när Flash går in i kurvan. Så försöker att ge Mattias ta sig in på insidan där och det går inte. Vi har inte rustat där. Han, med kurvan i hans högerkurvan, ja, och så kommer det rustat långt ut där på gränsen till att dra upp lite grus på. Men nu är det vänster och då är det rustat som tar det på felet igen. Och så åker vi med Mattias. Så kameran på Mattias bil här bakom hjulet och så smäller de ihop med rustat. Så får en snytning och så kommer det rustat tillbaka in på banan igen och så smäller de på framhjulet igen. Och det virvlar plastdelar när man går ner i feldoserade för långa svepande högerkurvan för att gå upp i toppfarten. Vilken start! Vad var det för körning utav Mattias där? Ja, jag tycker det var en racer. Det påminner mig om Formel 1s Nigel Mansell. Han tog plats, behövde plats. Mycket bra kört. Och då är det så, och Mattias som går under samma skolpojks konfirmationsepitet som Jens Edman visar sig också ha horn under hjälmen när det är dags för race. Och ja, Mattias vet ju precis som alla andra att det gäller att vinna om man ska ha någon lyckosam karriär. Och de här killarna kör ju inte bara för Sverige, de siktar ju på en lång karriär utomlands och kanske också de stora pengarna. När Rustad och Rosenblad trevklarplats passerar förbi, ivrigt uppvaktad av Ekblom och Jens Edman. Chrysler är med också och Tord Linderud före Nyström. Jens Edman tyvärr fick ju bryta förra hitet och måste ju jaga poäng. Måste ju få ihop dem så att jag kan tänka mig att han gnetar detta racet för eftersom han tappade andra. Och det som vi kan veta också är att Kalle Rosenblad har passerat Jens Edman nu i totalställningen. Kalle Rosenblad är 4 och Jens Edman 5. Och nu gäller det för Jens att åtminstone ta Fredrik. Men Fredrik vill inte bli omkört för han fightas fortfarande för livet. Han står upp och kör, berättade han efter första racet, för att klämma ur det absolut sista millimetern i de här fyrstyrna Audi-bilarna som har fått problem i och med att man har rullande start igen, eller snarare mist en fördel. Ja, Stoffer som jagar på. Här kommer jag. Ser ni vilken otrolig fin balans Volvo-bilarna har i denna helgen. Det är konstaterat att de tappar ingenting i korta svängar och de vinner i de högfartsböjarna. Och det går oerhört fort. Vi ska se om vi kan följa med någon bil ner mot den här blinda chikanen igen. Och det rycker när han växlar ner med Janne Flash Nilsson i bilen fram och tillbaka. Där. En liten millimeter bara på ratten så hoppar bilen. Och det är Edman i bild fortfarande. Ska vi se om vi kan följa med fram i chikanen, för den är hårresande. Ja, fel på flashbil. Och så stannar Janne Flash Nilsson i ledning. Ja,
Denna otursgubbe som stannar efter att ha tagit den snabbaste tiden under hela helgen och som leder racet får inte köra in i mål. Det är ju som förgjort. Här vinklar, det vinglas som bara den. Det måste vara antingen punktering eller också något tekniskt fel. Fram eller bakgrundsfel här. Ja, men det är väl fruktansvärt. Ja. Alltså, det är ju så. Den som satsar mest har mest att förlora. Jag tycker på något sätt att nu har livet straffat den här killen tillräckligt. Det är han som ligger bakom att vi överhuvudtaget är här och filmar detta med våra 27 kameror som vi har dagen till här. Och så här mycket bilder har ni aldrig sett. Vad de än gör på den, så är vi med och filmar. Och ni får se precis vem som är ärlig, vem som är oärlig, vem som ruffar och inte ruffar. Och vem som vinner och kör bäst och smartast. Ja, ingen action har man tappat här inte. Här får vi med överallt. Och Jens Edman jagar fortfarande Fredrik Ekblom när Janne Flash Nilsson, världens mest besvikna reseförare, just nu rullar in i depot. Thomas, vad är det som är här? Ett stag i bakvagnen som det har hänt någonting med. Vi försöker byta det och skicka ut den och få lite poäng i märkesmässkapet. Okej. Okay. Thomas Johansson som enligt ryktena som sa slutade köra efter att han brakat igenom den här blinda chikanen som bilar en förväggning just nu i 180 km i timmen. Ett annat rykte som jag hört när vi åker med Kristoffersson var att Peggen inte är här nu. Och en av anledningarna till det säger det elaka ryktet att han tittade över avbäraräcket här ute. Och det är 150 meter ner där, stup på andra sidan där. Ja. Det är inte så kul när man kör. Nej, men ska komma ihåg att detta är lite mini Nybring över den här banan. När Kristoffersson smiter förbi, upp på åttonde plats förbi Thomas Nyströms Honda. Thomas Nyström som gör en fin insats här i Mo i Rana. Och så Tobias Johansson som uppvaktar Jan Lindblom hela tiden. Knuffar på honom lite grann där bakom och säger jag är här, jag vill förbi, flytta på det eller jag kör om det. Här har vi den fighten med Jan Gåsland, Lindblom i Forden och så Tobias Johansson. Så gjorde så bra i Oslo och kom tvåa där i ett lopp med sin Audi, ganska ålderstigna Audi. Men vi har Rosenblad, Ekblom och Edman fortfarande i jakt. Och frågan är om Rosenblad inte nu ligger och kör väldigt defensivt här. Avståndet ökar hela tiden. Vad går varvet på? Ja, varvet går nu på 1.28.52. Det är inga dåliga varv, men det ser ut precis som att han håller tillbaks fältet, för nu behöver han skydda nämligen Rustad. Trots allt så tror jag han hjälper Rustad med poäng den här helgen. Och de vackra lupinerna passeras med en hastighet ut här ungefär av 145 km i timmen. Det är en hårnål, ser inte ut så, den sveper vackert ner, men den går oerhört fort för att vara så tajt. Och det sliter enormt på däcken. Hårt fram, mjukt bak för alla utom för Frank Valle som just nu leder Synsam Cup som kör på mjuka däck runt om. Hur ska det hålla? Ut och se. Det beror ju på egentligen hur fort han kör, för när man går bara lite till så börjar det bara att frästa och frästa. En halv meter mellan bilarna är det här när Edman får ut bakdäcken utanför kurbsen igen och får upp skit. Mycket överstyrning där, mycket. Och jag undrar vad det gör psykiskt för honom som vände av så fruktansvärt när efter han plockat upp grus på däcken i förra racet, att veta att nu kör han här återigen med snorhala bakdäck. Ja, helt klart är att kanske inte han har bästa inställning eller bästa däcksvalet här. För han har oroväckande överstyrning, och det går inte att köra dem när det överstyr. Det går för långsamt. Jag kan konstatera vilken enorm lucka det är mellan Rusta och Kalle när Tor Lindrud satte in attack på Engström. Tor Lindrud, ja, härlig kille. Härligt kört och fint. Åker med Engström och Tor Lindrud drar sig förbi med sin Vectra. Samma bil som John Kellan vann British Touring Car Championship med 1995. Ja, han är duktig. Kul att han är på väg tillbaka igen. Engström, Chrysler. Och så försöker Janne ta sig ut på banan igen. Lite tråkigt detta, för det har hänt förr med de här bakvagnsdagarna. De tål inte många smällar. Och vi har sett Rickard stanna på samma sätt. Ja, det har han gjort. Det är en konstruktion där, tidigare VR-konstruktion som inte riktigt funkar. De går på ytterligheter, tror jag. Ja, man trimmar sönder bilarna, kan det vara så? Nej, men man har ju Formel 1-tänkande hela tiden, så man går ut och absolut bara beräknar och sen lägger man inte på mycket mer än några procent säkerhet. Det räcker inte på standardvagnar, tror jag. När Tommy Kristoffersson har slaglever på läge på Thomas Engströms Chrysler. Nej, det var någon som sa det på Oslo-loppet där att de här bilarna var så mycket snabbare än GTR-bilarna, att det är förtäckta Formel 1 hela tiden. Och Kristoffersson smyger sig in på insidan, inte på kurvan och sida vid sida, det är en centimeter mellan bilarna och det räcker. Ja. En snygg och fin omkörning av Kristoffersson. Ja, mycket ren. Inte är någon bus, utan faktiskt kan visa att han kan köra om, även om han har velat kvala bättre och starta längre fram, så han slapp de här omkörningarna. Men vi är glada för det, för det är kul att se när bilar kör om varandra. Mattias Ekström, ja, titta på den farten. Överlägset. Ja,
det är grant. Mattias Ekström är på väg att ta sin andra seger här uppe i Mo i Rana, vilket vi väl får se om några varv. Flash tillbaks till depå nu. Ja, oerhört besviken. Ja, det är klart. Han hade faktiskt kanske segern i sin ask där. Kunde bara inte stänga den. John Gentry är lika besviken. Han är en tävlingsmänniska mer än någon annan. Men det är ingenting att göra. Det är färdigt åk för Janne Flash Nilsson som nu får rikta in sig på att hjälpa sin adept Mattias Ekström mot det här mästerskapet. Då åker Mattias igen och här ska man inte vara stötdämpare. Ska man ha mycket huvudvärkstablett, eller hur? Ja, nej. Men man ska veta. Och så snurrar Tobias Johansson av något fruktansvärt med chikanen. Och det är den här chikanen vi pratar om. Man kan inte se sin bromspunkt och ligger. Man måste bromsa innan man ser kurvan. Och missar man det med en meter, ja då flyger man av på det här sättet. Ja, då är ingen marginal kvar. Det finns ingen. Måste vara fruktansvärt obehagligt att befinna sig baklänges på banan i den farten. Kanske han har, du vet, lite obalans i bilen. Precis, ja, den överstyrde där också för han rejält. Bakdäcken utanför och så släpper det helt och hållet. Men se så nära att han voltar. Inget grepp alls. Precis som Gildo Färan, vad nära det är att de voltar bilarna. Det här måste de se till banägarna att de plöjs upp ordentligt så att det inte händer. För gå med taket före in i avbärräcket här, det är inte alls roligt. Att göra en så bra som ut som där. Mattias Ekström. Volvo S40 som har jobbat otroligt med sitt team och bilen för att få den så här bra. Han var ju inte alls nöjd som vi hörde från Anders Stark, men nu går den helt klockan som du säger. Jag tycker det är länge sedan vi såg Volvo-bilarna har så fin balans som de har nu. De har verkligen hittat rätt här. Varför går inte hans dag av? Han hade nog tur att slippa en liten smäll i början. Så är det nog när Mattias Ekström tar emot the checkered flag och vinner det andra racet här. Det innebär att han har vunnit 3 race i år. Leder Jörg Ekblom som har vunnit 5 race. Tommy Rust har vunnit 2 race. Sen har vi då Edman som har vunnit 1 bland annat. Mattias Ekström, gör om Tommy Rustas bedrift från förra året. Du vinner båda racen här idag. Berätta. Ja, det var helt underbart. Och än en gång så vill jag tacka grabbarna och teamet för att de dagarna vi har tester före racen. Och det är så. Då är vi i förordning på setupen på bilen och då blir vi riktigt konkurrenskraftiga och kan vinna. Ja, Tommy, vi har räknat i huvudet här och ser nu att du är en poäng efter Fredrik bara när vi ska till Karlskoga. Ja, det är klart. Jag sa det för 3 race siden att jag skulle ta in 30 poäng på 3 race och jag tog in 29, så det var ju nästan. Men jag är lite förbannad på Mattias för han kört på mig 2 gånger där uppe. Först en gång i Räva och efterpå i framhjulet, så jag fick vibration i framvagnen. Grattis, Valle! Vi har sett dig kämpa längst bak nu i många, många race. Och så går du och vinner här hemma för hemmapubliken. Det måste kännas härligt. Härligt! 2 år har jag brukt på att stå på toppen. Det är helt porno. Och det innebär att poängställningen i STCC just nu. Ekblom 132 poäng, före Rösta 131. Ekström 118, Rosenblad 74. Och Jens Edman på femte plats nu, 66 poäng. Och i Synsam Cup har vi Krokström i en överlägsen 158 poäng. Johansson 116, Andersson 97, Svensson Husvagns 88 och Klausen 45 poäng. Och i märkesmässskapet har nu Nissan gått upp i ledningen. 210 poäng för Audi 197, Volvo 183 och Honda 87. Spännande där uppe, vem ska vinna märkesmässskapet? Ja, en rysare lär det bli på Kaskona dit vi åker med ett par veckor. Men nu närmast nästa torsdag, då är vi tillbaka med Kenny Breck för att se honom ta sig in bland top 3 i Championship Auto Racing Team från den supersnabba banan Elkhart Lake. Emma och jag tackar för oss, ha det så bra, vi ses på torsdag. Hej! Hej då! Sändningarna från STCC sponsras av Ericsson och Telia Mobile.